Oj, oj, oj. Vilken pappsugare. Så går det när man astma. Så är det. Men nu. Hallå, välkommen tillbaka efter en lång paus. Ja, efter en väldigt lång paus när vi har väntat på att få spela in The Story of yes. a Death Knight. Jag har varit inne på den här gubben massa. Och följ med mig lite. Ja. Oj, nu blev det en vorgen. Ja. Följ med mig lite. Jag gick in här, i den här portalen här. Och då hamnar man automatiskt på typ ett slagfält här. Och jag har blivit typ, de typ deathgripparen, de här gubbarna man går för nära dem. Shit. Så jag har dött där flera gånger. Och så har jag råkat, jag menar verkligen råkat, hoppa ner för den här staketet här. Och det är därför, om ni kollar på högersidan, att jag har ett stort typ röd gubbe. Det betyder att alla gear pieces är paj. Men du, var är du? Jag blev nästan dödad, så jag var tvungen att döda. Hallå, jag inviterar dig i party. Jaha, vänta. Och accept. Bra, nu lämnar vi in det här questet. Dun. Complete, och nu kör vi. Åh, vad skönt. Ja, det är nu man ska döda dem där inne. Aha, nice. Ja, men det gör vi då. Du, jag måste bara visa dig mitt nya mount. Som är jätteenkelt att få. De som kommer se eller kolla på mig nu kommer bara ha, noob, typ. Men i alla fall. Det är bara för att det är den där som... Da-na-na-na. Ja, precis. Den där kända. Som man får om man spelar Hearthstone. Tre vunna games och du får något. Kom igen, nu kör vi. Slå på dem. Men har du repairat? Nej, jag har skitlåg durability. Men det är inte så bra. Du får göra det här åt mig, för jag måste verkligen repaira, men jag kan inte göra det. Så... Du tar ner den där patchverk, va? Ja, det kan jag göra nu. Ey, jag kan späcka. Vad ska jag späcka för någonting? Späcka någonting. Ja, jag dör ju. Ser du min health? Nej. Kolla min health. Jag får inga heals. Vänta, tyst. Oj, nej, det är klart du inte får heals. Jo, man ska få heals. Nej. Jo. Så någonting har hänt med ljudet på Warcraft, man hör inte det. Hör man inte vad? Nej. Inte riktigt. Kan man inte säga. Får man inte höra det? Ja. Nej, det är för att... Jo, man hör om jag är så nära dig så här. Aha. Vi ska, hur många, är vi klara nu? Ja. Jag har fixat. Du fixar. Laxen fixar. Laxen fixar. Men jag är i combat. Jo, men det är jag med, men skit i det. Så, we're king's walk. Nu ska vi åka till Stormwind. Oh! Det är nu vi kommer bli spottade i ansiktet. Det är nu och... folk kommer spotta på oss nu. Den där portalen där borta är till Orgrimmar, vad sa du vet. Ja, det är då den. Då går vi in till Stormwind som är människornas huvudstad. Da-na-na-na. Den är även känd som människornas huvudstad. Och den är även känd som människornas huvudstad. Shit, vi borde börja bli lite roliga. Jag känner att vi inte är så roliga just nu för tillfället. Nej, jag har ont i huvudet. Hey, you disgust me. Jag är skittrött. Ja, visst det. Nu, om ni kollar i chatten här nu så kommer det stå massa grejer där. Nere till vänster står det en chatt. Det kommer stå typ att de inte gillar oss och sånt. Man kan ha mount, va? Ja. Alltså, så typ kastar de så här potatisar och sånt på oss för att de är sura på oss. Nej, äpplen är det de kastar på oss. Tomater. Tomater och äpple. Och så kommer man få se en sån här där bananer kastar de till och med. Rotten banana aroma. How dare you set the foot in our city? Därför att vi typ var ju jättehemska. Ja, där såg ni, det kom ett äpple på mig och det är flugor runt mitt huvud. Det vart var jag min... Så stilla här så ser jag att det är flugor. Ja. Rotten bananat. Aha. Snöflingan. Blir man silenced av någon där? Ja. Aha. It's gonna feel real good. Jag sprang helt fel. Nu har jag inte sagt någonting på en lång stund, men jag är väldigt koncentrerad. Vi ska hit. Ja, jag sprang helt fel. To the Stormwind Keep. Vart ska man efter det? Oj.
Stormwind Guardsen emot mig. Går de på dig? Håll käften, vaktjävel. Nej, de ropar på mig. Jag är fin. How dare you set a foot in our city? Hur vågar de kasta de är mot defa? Mig, de är mot oss. Ja, jag vet. Nu är jag inne hos Varian. Alltså, jag springer ju helt katapulskt. Det här är Alliance King, vad så alla vet. Ja, vad är hans namn då? Varian Wrynn. Varian. Men hans son står inte här. Nej, han är borta. Han kommer nog dit när vi är lite höglevlade. Ta det questet till för honom. Ja, visst, vänta. Jag springer och reparar så länge och så drar vi en liten kisspaus nu. Nej, jag vet inte. Hej, hej! Hej, hej! Flash fan, du är ju... De hatar mig fortfarande. Håll käften, vaktjävel! Ah, vad arg man blir. Glory to the Lions! Jag är redan här, ta lugnt. Så. Oh yeah. Nej, men varför ska vi ta det questet? Varför inte? Det är till Redwood Mountains. Det såg inte jag. Lille vännen, nu får du ta och vakna. Lille vännen, oh, jag kollar på vår skyblock idag. På vår skyblock idag. Eller alltså, den har inte kommit ut än. Men då säger du något sånt här: nu ska jag sova gott i natt i snutti plutti natti butti. Eller något sånt där, det är skitkul att lyssna på. Sova gott i nutti natti plutti typ. Sova gott i natti pluppi tutti lille vannananna. Lille skutti. Ja, lille skutti. Ja, just det, på quizkampen kom det upp en sån enkel fråga: vem Bamses kaninvän var idag? Ja, vem är Bamses bästa kompis? Som är vit och liten och är hård som är i helvete och käkar bananer. Nej. Jag ska. Vad alltså, är det vi ska ha? Jag har fortfarande flugor på mig. Men du, Rembo. Är det inte så att vi måste byta namn på serien nu? På serien? Ja, det är inte Story för Death Knight längre. Vad är det nu då? Jag vet inte. För nu är vi ute från Death Knight. Nu är vi ju fria. Vi har ju besegrat Lich King. Men vad heter vi då? Vi är ju väl fortfarande Death Knights, eller? Ja, vi är fortfarande Death Knights, men vi är ju inte under befäl av Lich King. Utan nu är vi befäl över han där. Vryn. Ja, Vryn. Jaha. Vad vill du att det ska heta då? Det är svårt. Story of a Knight. Story of a Cured Knight. Story of a Cured Knight. Nej. Eller bara livet som en botad knekt. Livet som ett botat monster. Oj, någon healar mig. Ej, vi ska till Outland, va? Vi ska till Outland. Måste vi springa till The Dark Portal? Nej. Vart är det The Dark Portal ligger igen? Är det Badlands? Det är Blasted Lands. Var ligger det då? Blasted Lands, det ligger typ till höger om Stranglethorn. Alltså, jag är så dålig men på den här vi kartan, har men. Ju alla flight paths, så vi kan bara flyga dit. Ja. Det är till höger om Stranglethorn. Ja, jag vet inte ens var Stranglethorn ligger. Alltså, jag är så dålig på mattan. Vet inte var Stranglethorn ligger? Nej, och även det, har jag liksom det är det som ligger längst ner, du vet, Booty Bay. Aha. Det är Stranglethorn. Alltså, jag har för fan spelat sen typ TBC och jag kan fortfarande inte mappen. Jag är ju pinsamt där. Blasted Lands, ta den där Netherguard Keep. Blasted Lands. Och just då, nu ska vi köpa Flying också. Och det här kommer kosta. Jag har redan Flying. Du vet, alla är ju account-bound. Nej, men vi måste träna flying om vi ska kunna spela det. Ja, visst, ja, men det kostar ju inte mycket. Nej, i Outland behöver man inte träna flying. Man behöver bara vara level 60. Jaha. Men du behöver träna flying om du ska... potatisa. Nej, jag måste sänka view distance. Gör det. Jo, förresten. Vi ska göra en, eller vi, jag ska köpa en ny dator, har jag snackat massa om. Yes, och det blir dator. Antagligen denna vecka eller nästa vecka. Åh, nu börjar det. Nu har jag mycket högre framerate. Det blir förmodligen denna vecka eller nästa vecka och då... Åh, det här är skitsnygg cinematics här. Det kan bli nya introt. Nej, tycker jag inte. Men det är fortfarande massa flugor på mig. Men då i alla fall, jag ska köpa en ny dator och jag funderar på ifall jag ska göra en unboxing-video. Yay! Med den då.
Varför har du så sjukt mycket liv än vad jag har? För jag har ju levlingyxan. Jag har ju den. Visst ja, han har heirlooms. Jag har ännu mer liv än dig, kolla. En du heter det. Du. Där. Där. Du tänker, där. Tänker du vara blood eller frost? Jag tänker, vad sa vi? Skulle jag gå tank och du DPS? Ja. Ja, visst. Kan vi göra. Men då måste jag späcka om nu. Det behöver du inte göra nu. Nej. Vi ska väl inte gå något instans. Men seriöst, seriöst, vad ska vi heta? Jag vet inte. Eller, måste vi verkligen byta namn på serien? Nej. Vi kan byta på beskrivningen i alla fall. Alltså där. Ja, det är vi. Men jag tycker det låter mycket finare ifall vi har någonting på svenska. Så vi behöver inte ha Story of Death Knight, det kan vara. Livet som en värsting. Ja, ja. Lätt. Från och med nu heter Story of World of Warcraft, Death Knight. Livet som en värsting. Ja, det är skitbra. Nu heter vi det. Oh. Hej och välkomna till Livet som en värsting. Wow. Åh, vi är här! Ja! Vad trodde du vi var? Jag trodde vi var i Strangthorn. Vi ska till Outland nu. Vi ska ta de här questen först. Mm-hmm. Vi ska typ rädda några... Den här tomten. Frost Mains som håller på att dö. Shadow Mains heter de. Vad sa hon? A closer look. Borde jag lägga in XP bar och bartenda lite sånt? Nej, inte just nu. Vad är questet? Eller har du ingen XP-bar? Nej, jag har inte dratt in den överhuvudtaget. Men då kör vi technical difficulties. Okej, okay, technical difficulties. Den är... Tillbaka. Om ni tittar här nere nu vid min bar så ser ni att det ligger en bar där med en blå grej så här. Nej, en liten mätare skulle man kunna säga. Fy fan, vad ful han var i rosa tabard. Lila var det dock. Så, du, jag tänker bara tillbaka på vår Skyblock-video som jag har redigerat hur länge som helst nu. När jag typ säger så här, det var min mexikan som ringde här. Du bara, han är ful. Vad, han är ju ful. Han är ful. Nej, men det låter så himla roligt bara. Ja. Nu ska jag... Och jag måste säga ursäkta från förra videon, men jag mådde inte bra. Jag var sjuk, så jag gick på hostmedicinen Kokiliana, något sånt. Och den blir man helt groggy av och ja. Du blev hög. Ja, man kan säga, ja, ni såg ju bilden. Så, ja. Mm. Ja, det beror på om de kollar på vad ser du, men det hoppas jag att ni gör. Vad tyst det blev nu. För blev det tyst? För att du heter... Hello. Potatis. Ta inte dem. Nej, okej. Vi åker direkt Outland. Okej. Vi har sagt att vi ska levla lite off-cam, eller vi har sagt det till oss själva. Ja, för annars kommer ju den här serien vara ungefär 700 episoder lång, om varenda episod är 20 minuter. Ja, precis. Och vi kommer typ komma... I slutet kommer vi komma typ en halv level per... Ja, för i slutet så är det så svårt att levla, så att vi kommer köra på det. Jag har en fråga sen, ska vi gå, eller kanske vi inte tar här, för hela storyn är ju att vi ska levla upp de här gubbarna. Men jag menar sen... Det är en instans. Ja, om vi ska gå PvE eller PvP. Ja, du, alltså... Jag går helst PvE på den här servern. Jag går helst också PvE, jag har ju en main på en annan realm, så... Ja. Är det någon som har det där asroliga flymountet? Ja, den man kan bli liten på. Ja, Erik har den. Erik. Om ni undrar vem det är så är det hans lilla syster. Vi har sagt det där i 7 avsnitt nu. Ja, men det är... Folk kanske bara tittar på det här avsnittet. Okej, ska vi ta det där questet han säger här? Vi ska väl bara gå in och lämna in det om vi... Kill Yarok Thornwing, Shadda Danana och Gomegas. Nej, fan väl. Jag tog det. Vart ska man göra då? Det ska vi döda borta, han? Nej, inte här ska vi inte döda han. Det borta till höger, det är fett ovärt, vi åker in i Outland. Ja. Okej. För er som inte vet vad Outland är, oj, vad stor den är. Vänta, vi måste köra så dramatisk scen. Oh.
Himla flugor bort från mitt ansikte. Oj. Vad händer nu? Undrar du hur man går? Nej, jag fixar det. Alltså man har ju en knapp man kan trycka på. Ja, min knapp sitter på Ä, så jag gick så här. Min sitter på den här slashen ovanför, vad heter det? Key, där siffrorna sitter åt höger. Va? Ja, som du har tangentbord så har du en sån Jag har tangentbord, så har jag ruta till höger när jag har alla fyra. Ja, och höger om namnlock är det typ en slash. En slash. Ja. Det är typ ett delat med tecken. Ja, en sån. Ja, om ni undrar vad Outland är, så om ni kollar så är det en helt annan planet typ. Ja. Backslash menar du? Min ser ut så här, vänta. Ja, men det är exakt som en sån som du har på sjuan, som du shift sjuar. Oj, men det var ju en sån jag hade. Oh, ja. Nice. Då kan vi skriva slash hello. Well met. Okej, och om vi kollar på kartan då, längst bak i kartan, ser vi att det är två dimensioner. Ja, du menar längst bort? Ja, precis. Om ni kollar till vänster här, där det lyser nu, det är Outland. Det är där vi är nu. Det var... Hallå? Är det farmor? Nej, det var någon som tyckte att vi skulle stänga av nu. Nej, men... Och till höger är det Azeroth som är då planeten där vi bor med Northrend och allting. Hur gör vi? Detta var ett litet kort avsnitt, men det är väldigt spännande att gå igenom The Black Portal eller vad den heter. Ja, det tog ett avsnitt att göra det. Ett avsnitt. Men hur gör vi? Ska vi spela in ett nytt nu med en gång eller hur gör vi? Det kan vi göra om vi vill, så det blir ett dubbelavsnitt. Oj, vänta, jag ska försöka stava till detta också. Dubbelavsnitt. Duktigt. Tänk om han är svensk, han förstår vad vi säger då. Han kommer bara vara what the hast. Men säg hej då nu. Vänta. Vi säger alltid hej då på detta sätt. Det är så himla tråkigt. Kan inte, nu tänker jag säga hej då. Aha. Till vår serie. Vänta, jag får stå bredvid dig då. Okej, vinka samtidigt. Man kan inte ta bort barn om jag ska skriva hej då. Så, nu höll jag på att skriva hej då. Jag menar, så här. Okej. 1, 2, 3. Hej då!